Sådär, hej och välkomna till en ny vlogg. Det här är ett samarbete med L'Oréal Paris. Och jag ska visa er hur jag ska göra en look helt enkelt med L'Oréal Paris. Och jag tänkte dela med mig av mina bästa skönhetstips och sminktips under tiden. Och det jag ska testa idag, dels är det lite produkter från L'Oréal jag har använt tidigare. Och så ska jag testa lite nya grejer, det ska bli jättekul. Och fokus är long lasting, det vill väl vi alla ha. Det värsta jag vet, det är när man typ vid 2-3 på dagen börjar känna hur det börjar kackelera, hur det börjar liksom falla isär. Så det är vad jag ska visa er nu. Så jag börjar alltid med bas, jag börjar alltid med hudlotion. Det är mitt tips nummer 1, att investera i bra hudvård. Också att hitta det som funkar för dig. Man ska inte läsa så mycket om, man ska självklart ta tips av andra. Men testa, alltså bara för att ett märke kanske är dyrare och finare än ett annat så betyder inte det att det är bäst. Eller att det är bättre än någonting annat. Man måste testa sig fram tills man hittar typ 2-3 favoriter, så kan man varva mellan dem. Så jag har hudlotion nu. Och jag ska testa deras primer. Infallible Luminizing Primer. Oj, den var glittrig. Super glow effekt. Wow. Jag sätter på den här. Men gud. Det ser ut så här på. Ibland undrar jag om jag är så hårdhänt när jag sminkar mig, för jag blir alltid så röd. Alltså. Hallå. Oj, den här gillade jag. Det är snyggt på sommaren att bara ha den här och bara puder. Sen kör jag har kört Infallible 24 Hour Fresh Wear senaste typ månaden. Idag ska jag testa den i brunare färg för att jag har brunt sol på mig. Så det är jättemånga har frågat mig vad jag har använt på Instagram. Folk har varit helt såhär, vad använder du för foundation? Och det är roligt att folk typ ser när man byter. Det jag gillar med den här foundationen, det är att den är otroligt, hur säger man? Flytande, ser ni? Exakt så ska det vara. Då gillar jag den, för den blir så luftig då, den blir inte alls kakig. Och känns inte som en mask. Och man märker av att det är fokus long lasting på den här, för att den håller hela dagen. Så det jag gör är att jag duttar in den och ner på halsen. Jag gillar att ha lite, men nu såg det ut som ett spöke. Men jag gillar att den är lite ljusare, för så kan man ha mer hud på sen. Sen är det dags för deras concealer som jag lägger under ögonen. Jag använder inte concealer så ofta. Det är mest när jag vill ha verkligen full coverage. Och det jag gillar med den här är borsten är jättetjock. Så man kan nästan ha den som foundation. Och den här heter Infallible More Than Concealer. Och den dött ut. Och mitt tips är också att basen gör jag alltid långsamt när jag vill att det ska bli, så att det liksom lägger sig. Och när man tar sig tid att dutta ut, man låter det sjunka in, undviker man att bli kakig. Så gäller det att ta bort det här man alltid får på läpparna. Jag tycker det är najsare att lägga över hela ansiktet och dutta, och sen tar bara bort det så här. Så alltså, ta sig tiden för basen. Sen är typ resten, det blir lite så här skitsamma, för att man har en bra bas. Och nu mattar jag ner med Infallible Powder, Fixing Powder, som sätter basen helt enkelt. Här är viktigt att inte ta för mycket, men det här gör underverk. Ett annat skönhetstips jag har, det är att alltid tvätta ansiktet 2 gånger. Först en gång för att få bort smink, med förutsättning att man använder smink. Och en gång för att få bort övriga rester. Att det känns som att tvättar man en gång, då försvinner sminket, men resten av skiten sitter kvar. Och att använda faktiskt en ansiktsborste för att tvätta bort. Också ett tips. Så det jag gör nu är att jag använder, den här har jag använt kanske i 2 månader. Jättebra budgetalternativ. Glow Moon Amore Highlight Drops. Ni vet att jag tjatar på mina jäkla highlight droppar, men så är det bara. Den här droppar är lite så här. Sen tar jag och duttar in. Och det här duttar jag in lite där jag känner för det. Och i den här är det kokosolja
som gör att det luktar jättegott. Så, över till ögonbrynen. Det här tror jag att ni vet att jag använder. Jag tror jag hade med det i min förra. Unbelievable Brow. Lite sådär. Sen tar jag borsten och placerar ut produkten. Det här är min lifesaver. Det håller liksom i 2 dagar. När jag tränar och har mig. Och alltså jag duschar. Och ögonbrynen ser... Det är som man har gått en hel dag och så duschar man. Och sen när man kliver ur duschen ser man fortfarande ganska fräsch. Alltså relativt fräsch ut jämfört med även om man inte har smink. För att ögonbrynen är på sin plats. Ögonbrynen är fan, au. Nu kommer nästa produkt och det är L'Oreals vattenfasta mascara. Easy removal with warm water. Det här är första gången jag testar det, det ska bli jättekul. För att jag har haft så svårt för mascaror, eller vattenfasta mascaror, för att de försvinner ju aldrig. Man har dem i ett år. Men den här ska vara, håller i 2 dagar och går att ta bort med varmt vatten. L'Oreal Paris Unlimited Very Different Waterproof Mascara. Oj, wow. Oj, oj, oj. I like it. I like it a lot. Oj, den här var jättebra. Mascaran är på. Så vad kan vi konstatera hittills då? Hudvård A och O. Jag var alltid frågar, gud, din hy, hur gör du? Vad använder för produkter hit och dit? Jag tror verkligen att mitt är att jag tvättar ansiktet morgon och kväll. Flera gånger och med ansiktsborste. Jag har bra produkter till ansiktet. Återfuktar huden. Jag tror att man kan vara rädd för att använda typ feta krämer. Det är typ det bästa jag vet. För att det är som att det bara sugs in. Det och på riktigt nu, glow drops. Jag tror att det är typ det som gör det. För mig i alla fall. Ett tips också med vattenfast mascara som jag har läst. Att böjer man fransarna. Jag tycker inte om att böja fransarna. Jag tycker att jag har alltid mascaror som typ gör jobbet åt mig. Men vi vet att många gör det. Och då håller de tydligen bättre om man har vattenfast mascara. Så det är tips till er som böjer. Nu ska jag sätta på lite brunpuder. Sen kör vi lite rouge. Life's a Peach. Det här är en av mina favoriter. Ett till skönhetstips det är vatten. Alltså, man orkar typ inte med folk som tjatar om att dricka vatten. Men drick vatten. Alltså det gör ju magi. Nu ska jag testa ett nytt läppstift. Jag har inte testat de här. Jag tänkte att det varit lite roligare då. Nu ska vi se vilken vi ska köra på. Nej, den här kör vi. 112. De här vet jag ska vara jättebra för de ska inte hålla jättelänge. Och nästan vara som läppglans. Vad tycks? Undrar om jag ska ta lite som mer... Hörrni, den här, jag tror att det var, undrar om det var den här primer som satte ribban alltså för glowet idag. Tips också. På somrarna, eller ja, man kan göra det nu med. Om ni har det här. Där har vi det, hörni. Tack L'Oreal Paris så att ni får mig att se ut så här. Jag hoppas att ni tyckte det var roligt att titta på. Ni är så många som har frågat efter mer skönhetstips och videos. Så att här kommer de nu på löpande band. Och jag kommer länka alla produkter här nedan. Och vill ni köpa någonting som av det jag har tipsat om, så får ni just nu 20% rabatt på Nordic Feel på alla L'Oreal produkter med koden Maja20. Men jag skriver allting här nedanför, så får ni gå in och kika. Tack för att ni har kollat.